Hej och välkomna att fira gudstjänsten på 13-dagen här i Korpå kyrka. Jag tänkte som en introduktion till den här gudstjänsten helt enkelt bara visa på dörren. Ja, om jag skulle visa på dörren så skulle jag säga att där är dörren, var vänlig och försvinn. Men det skulle vara ett oartigt sätt att inbjuda folk till gudstjänsten, så jag tänkte göra det på ett annat sätt. Jag tänkte alltså introducera er till Korpå kyrka. Man kan göra det på många olika sätt. Men jag tänkte göra det så här, att jag skulle visa er på dörren, eller rättare sagt, dörrarna. När man ser en dörr så förstår man ju allmänt intuitivt vad som är idén med den. Det är för det mesta menar man ska gå in genom den där dörren. Men titta på den där dörren som är uppe på 10 meters höjd här i kyrktornet. Vad kan idén ha varit med att sätta en dörr dit? Det är nästan som man ska sätta upp en dörr för att retas med församlingsborna. Ni ska inte tro heller att ni kan komma till kyrkan idag. Eller? Om ni har så stor tro att ni kan flyga upp dit i en dörr så hjärtligt välkommen. Möjligen kan det vara helt enkelt så att i tider av oroligheter och sådär så har man tänkt sig att det kyrktornet ska kunna fungera som ett kassavalv eller motsvarande ett säkert skyddsrum. Och så man lagt lite repsteg och så har alla som vill sätta sig i säkerhet klättrat upp dit och så har man dragit repstegen upp efter sig och man visar lång näsa åt alla som har kommit att ställa till med bråk. Ingen människa vet, men när ingen vet någonting så kan man bra filosofera och fantisera. Nu befinner vi oss i vapenhuset. Och här i vapenhuset finns också en dörr. Det är den här luggen här till vänster om mig. Man kan säga att det här egentligen i eminent mening har varit prästdörren. För tiden gick man igenom den här dörren och så går det upp till höger en spiraltrappa till en grugg som finns här ovanför vapenhuset. Ett fönster på utsidan som fungerar som en extern predikstol. När jag tittar på den här dörren så ser jag att den är betydligt kortare och smalare än vad jag är. Och tack och lov är den igenmurad. För skulle jag måste klättra in genom den där dörren så skulle man måste ha vaktmästaren och rabbi ut därifrån. Helt säkert skulle jag fastna någonstans. Om inte direkt i dörröppningen så är spiraltrappan. Ja, man ska ha stor tro om man ska ta sig igenom den där dörren. Man behöver inte flyga men man måste gå genom stenen. Nästa dörr ser ni här till vänster om mig. Eller från er sida sett till höger om mig. Det är väl naturligt egentligen att söker man efter bänk nummer 1 så borde det vara längst fram i kyrkan. Men av någon outgrundlig anledning så finns bänk nummer 1 mitt i kyrkan precis. Och det är något annat som är konstigt med det hela också. Om ni tittar på numrarna som följer dit mot altaret till så har ni bänk nummer 28 och så vidare. Och i den här andra riktningen bänk nummer 3, 33. Det är som om det skulle vara huller om buller. Det var nämligen så att i tiderna glesade man ut de här bänkarna. När folk hade börjat växa till i längd och bredd och höjd vikt så satt folk som packade sillar i kyrkan. Då var det trångt. Men när man glesade ut det så tog man bort den där bänkar och så placerade man dörrarna där de passade bäst in i bilden. Utan att ta hänsyn till någon nummerordning. Då blev det förstås en del dörrar kvar. Vad hände med dem? Allting kan ju återvinnas. Återvinning är ju nutidens melodi i vårt samhälle. Ja, det har man gjort här i kyrkan också. Jag ställde nyss frågan, vad gör man av gamla handlade dörrar? Det var vår förra vaktmästare, Viking Sjöström, som i början av 2000-talet bestämde sig för att ta några avlagda dörrar och foga ihop dem till en talarstol. Det blev jättesnyggt, tycker jag, jättefunktionellt. Det passar mig perfekt. Och man kan väl säga så här, att de här tre dörrarna är på sätt och vis dörrarna in till Guds ord, till evangeliet om Jesus Kristus. Ja, dörrarna tog ju inte slut i och med att Viking spikade ihop talarstolen ambon som vi såg på nyss. Här under några år har vår kantor Sankt Mikael haft som projekt att åstadkomma ett notskåp. Och till det så använde han några kvarstående bänkdörrar från kyrkan. Det här skåpet blev färdigt senaste höst. Det blev riktigt snyggt om jag får säga min mening. Och här kan man igen säga att dörrarna
Ja, det är vägen till noterna som hänger ihop med den heliga musiken. Ja, varför inte änglasången som lokalt företräds av korp och sångkör, som vi också brukar kalla för Chorus Sancti Michaeli. Vägen till den heliga musiken. Thank you.
Det är den 13:e dagen, men det är den här dagen då kyrkan i allmänhet avslutar sitt julfirande. Men allt det som har hänt under de här veckorna eller dagarna sedan julen hör ihop med julhelgen, med Jesu Kristi födelse. På den första juldagen berättade sig om hur herdarna från Betlehems ängar sökte sig till Betlehem. Idag är temat hur de visa männen från öster färdas för att se samma sak som herdarna redan tidigare hade sett. När vi firar gudstjänst så gör vi som herdarna. Vi färdas till Betlehem för att stilla oss inför det mirakel som inträffade där för omkring 2000 år sedan. Mikas bok kapitel 4, verserna 1-4. Men den dag skall komma då berget med Herrens tempel står där orubbligt fast, som den högsta av bergen överst bland höjderna. Folket ska strömma dit, folkslag i mängder ska komma och det ska säga: låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds tempel. Han ska lära oss sina vägar, hans stigar vill vi följa. Ty från Sion ska lag förkunnas, från Jerusalem Herrens ord. Han ska döma mellan alla folk, skipa rätt bland mäktiga folkslag i fjärran. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folk ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mera övas i krig. Var och en ska sitta under sin vinstock och sitt fikonträd. Och ingen ska hota honom. Herren Sebaot har talat. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så att också jag kan komma dit och hylla honom.
Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg, och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem tills de slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av stor glädje. De gick in i huset och där fann de barnet och Maria, hans mor, och föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes, och de tog en annan väg hem till sitt land. Så lyder det heliga evangeliet. Kristus vill lova dig. Johannesevangeliets 8 kapitel och den 12 versen står det: Jesus sa, jag är världens ljus. Den som tror på mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. I dagens gudstjänst har vi många olika slag av ljus i vår kyrka. Vi har enstaka stearinljus. Vi har kandelabrar. Vi har en pannlampa. Och det är mindre. Vi har en ficklampa
Om man nu kan kalla det här för ficklampa, det ska vara jättehejsan ficka för att få plats för den här. Och vi har strålkastare som belyser altaret, spotlighten. Om man vill tänka sig någon riktigt stark lampa så ska man tänka på de strålkastare som finns ute på fartyg. Som lyser upp enorma områden i nattens mörker. Och som man helst inte ska titta in i om man vill behålla sin syn. Ljuset betyder så oändligt mycket för oss. Vi ska här bara tänka på några saker. Ljuset avslöjar. Ljuset gör det möjligt för oss att se saker och ting som är nära oss. Men som vi inte skulle se på grund av mörkret. Mörkret har som egenskap att det döljer och ljusets egenskap att det avslöjar. Utan ljus skulle vi inte kunna se någonting alls. Den engelska författaren C.S. Lewis sa: "Jag tror på Kristus på samma sätt som jag tror på solen. Inte bara för att jag kan se solen utan på grund av att den gör allting synligt." För det andra, ljuset ger liv. Ljuset är nödvändigt för livet i sig självt. Det är ljuset som styr vår biologiska klocka. Det är ljuset som gör att vår hjärna upplever färger. Ljuset tillför energi så att allting kan leva. Och vi som bor högt uppe i norr, vi har en helt annan syn på ljuset än vad folk har där söderöver. Vi vet vad vintermörkret är och hur lätt det är att bli deprimerad i de mörkaste vinterveckorna. När dagen på den här tiden på året tycks vara som en oändligt lång natt. Eller som någon sa, en enda lång novembermånad. Vi har det där som kallas för kaamosmasennus. Tror ni att folk vid Medelhavet eller i Afrika förstår sig på vad kaamosmasennus är för någonting? De fattar inte någonting. Och då kan de inte heller fatta hur oändligt viktig vi upplever att våren och midsommaren är. Vintertid är vi nog många, många som motverkar mörkret med att tända en extra lampa eller två. Somliga tänder lampor överallt i sitt hus för att lysa upp tillvaro, för sig själv och för andra. I Johannesevangeliets första kapitel och fjärde vers läser vi det här om Jesus. I honom var liv och livet var människornas ljus. En del av oss dras med mörkerdepression, men varenda en av oss dras med någonting som man skulle kunna kalla för gudlöshetsdepression. Som beror på det mörker som gör att vi inte kan se någon mening i livet. Då kan man säga så här, att Jesus är Guds ljusbehandling. Inte bara för kroppen och psyket, utan också för själen. För det tredje kan vi säga att ljuset skingrar mörkret. I Bibeln är mörkret ofta som en metafor för synd, andlig blindhet och död. I en av de gamla profetiorna inför jul läser vi: "Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus." I Johannes prologen läser vi orden: "Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det." Allt det här syftar på Jesus, Guds ljus. För det fjärde, ljuset ger värme. Titta på det här stearinljuset som vi har tänkt här i kyrkan idag. Det här är bara ett enda stearinljus. Men visste du att det här ljuset har en värmeeffekt på ungefär 100 watt? Lika mycket som en människa. Det här lilla ljuset och stora jag.
Vi avger lika mycket värme. Visste du att de som bor i gloar övernattar i de där ishyddorna? De kan använda ett enda stearinljus för att hålla temperaturen ovanför nollstrecket. I Bibeln är just värmen ett tecken på Guds tröst. I Predikaren 11, vers 7 heter det: ljuvligt är ljuset, det är skönt för ögonen att se solen. På den här punkten så börjar det vara svårt för dagens människa att koppla ihop det där med ljus och värme. Det blir svårare hela tiden. De som är gamla och kloka av oss minns ännu den gamla goda tidens glödlampor som kunde bli glödheta. Då var det inga problem med att koppla ihop ljus och värme. Numera har vi LED-lampor som nog ger ljus, men man får ju anstränga sig om man tänker bränna sig på en LED-lampa. Så det går nog egentligen inte. Men Jesus sa nog inte heller: jag är världens LED-lampa. Han tänkte nog mera på det naturliga ljuset, där värmen alltid har en viktig funktion. Ljuset ger för det femte ledning. Vi kanske inte tror det, vi som bor i det upplysta Europa, att det kan bli riktigt rysigt mörkt ibland. Och det är rackarn svårt att vara ute och traska i mörkret. Jag för min egen del brukar vara ute och gå på kvällarna när solen redan har gått ner. Till början var jag modig och kunde ge mig ut och gå utan någon sorts lampa. Men det finns ett avsnitt mellan kyrkbyn och prästgården. När månen är på andra sidan horisonten, nedanför horisonten, och när det är stjärnklart, då kan det vara så mörkt att utan lampa så känner jag mig tvungen nästan att gå och träva med handen. Var går den där vägen? Jag har lärt mig att ta lampan med när jag är ute och går. Idag firar vi 13-dagen med temat Jesus, världens ljus. Det är alltså Gud som lyser, Guds ljus som lyser omkring honom. Det är samma ljus som Moses såg i den brinnande busken som ändå inte brann upp. Och det är ett märkligt ljus, för det kan inte mätas, inte i watt, inte i lumen och inte i kandela. Till 13-dagen hör berättelsen om de vise männen som följde en stjärna till Betlehem. Den här dagen för samman Guds närvaro, det övernaturliga ljuset i Betlehemstjärnan och mänsklig vishet. Vår tid är sprängfylld av kunskap. Aldrig någonsin tidigare har mänskligheten vetat och kunnat så mycket som vi. Och då är det väldigt rätt hänt att vi viftar bort tron som något onödigt och säger att vi behöver inte tro längre. Vi behöver inte anta någonting, för vi vet så kolossalt mycket. Men det berättas inte i Bibeln om de kunniga männen, utan de vise männen. Vishet är detsamma som klokskap. Men det är skillnad på klokskap och kunskap. Kunskap, det är vetenskap, det som vi har så massor av. Visheten är det lite klämare beställt med. Kunskapen är neutral i sig själv. Kunskap är teori och teknik, men all kunskap kan användas till både det goda och det onda. Vi använder våra kunskaper och våra färdigheter utifrån vår livssyn, vårt eget perspektiv på livet. Alla vi människor, precis varenda en av oss, har en sorts dubbelseende. Och då menar jag inte ett brytningsfel i meningen att ögonen inte skulle vara koordinerade, sånt som ögonläkare kan avhjälpa oss med. Nej, vårt dubbelseende är det att vi ser på allting med både våra yttre och våra inre ögon.
I Efesierbrevets första kapitel och 18 vers säger vi: må Gud ge ert inre öga ljus så att ni kan se vilket hopp han har kallat oss till, vilket rikt och härligt arv han ger oss bland de heliga. I Efesierbrevet står det alltså om det inre ögat. Det är kanske någonting av det här som den franska författaren Antoine de Saint-Exupéry, som skrev boken om den lilla prinsen, menade när han skrev: det är bara med hjärtat som man kan se klart. Det viktigaste är osynligt för ögat. Om vi ser dystert på livet och på framtiden, formar det vårt sätt att använda kunskapen. Om vi själva är värdelösa, så använder vi kunskapen på ett värdelöst och vårdslöst sätt. Det är inte klokt att se dystert på sig själv. Men det är inte heller klokt att se sig själv som världens centrum, som den viktigaste människan i hela världen. Var skulle det bli av vår jord, av vår mänsklighet, om vi hade 7-8 miljarder människor som alla föreställer sig att det är solen som allt annat kretsar kring? Om alla bara tänker på sig själv. Det finns ett samband mellan vishet och tro. Klokskap är att se ett gott sammanhang. Klokskap är att vända sig bort från mörkret mot ljuset. Jesus är Guds ljus. Bilden som visar hurdan Gud är. Han är Gud som såg de människor som vimsade omkring i spekulationernas hjälplösa mörker och frågar efter meningen med livet. Han älskade dem så att han blev människa, liksom för att säga: var inte rädd, du är inte ensam. Jag finns, så här ser jag ut och så här tänker jag om dig. Du är viktig i mina ögon. Gud var i Jesus, som inte såg på sig själv och på sitt eget bästa, utan på människornas bästa. Gud var i Jesus den starke som blev svag, den odödlige som dog, för att bära människornas synd och skam på korset. Gud var i Jesus den döda som uppstod ifrån de döda, för att ge dig en framtid och ett hopp. Det var Gud som i Jesus förde samman hopplösa, ensamma människor över hela världen och gjorde dem till ett enda stort folk. Till trons, hoppets och kärlekens folk. Det var han som sa: så som jag har älskat er, så ska ni också älska varandra. Det var många som kom till Jesus den första julhelgen. De bestod av individer. De kom från många olika håll. Men av alla dessa människor skapade Gud ett nytt folk. Trons folk. Guds folket. I dopet blev du och jag en del av det folket. Vi blev en del av förtröstans och livsglädjens folk. För vi har sett Jesus och vet vem han i grund och botten är. Oh,
Vi förenas i kyrkans trosbekännelse. Jag tror på Gud Fader, den allsmäktige, himlens och jordens skapare, och på Jesus Kristus, Guds enda son, vår Herre, som blev avlad av den heliga anden, föddes av jungfrun Maria, led under Pontius Pilatus, korsfästes, dog och begravdes, steg ned till dödsrik, uppstod på tredje dagen från de döda, steg upp till himlen, sitter på Guds den allsmäktige Faderns högra sida och ska komma därifrån för att döma levande och döda. Och på den heliga anden, en helig allmänlig kyrka, de heligas gemenskap, syndernas förlåtelse, kroppens uppståndelse och det eviga livet. Amen.